Okej, den här grabben är en här. Hur blir det bättre och sämre? Ville muta, ville muta. Ville muta, ville. Vad ska jag muta? Gör din mic, du alltså, satt ju och dammsuga micken. Du steker din mic. Vadå steker? Vadå steker? Jag precis klippa. Du kan få höra sen när du har en stek. Alltså din mamma står och lagar din mikrofon. Ja, vi har ingen curry här, men jag tar din mikrofon. Nej, din mamma är uppbet jävla kossa. Ville bara få din mic i sämst. Har det ingenting med min mamma att göra? Okej, men Erik, kan du sluta skrika på FIFA eller? Kan du sluta skrika på FIFA? Jag skriker inte på FIFA, det är din fucking bajsmick. Du skriker fan mer på FIFA än vad fucking atombomb låter när den sprängs. Ja, men no shit, men din mic är bajs! Var lite normal för fan. Ja, men din mic är bajs! Din mic suger! Du käkar bajs. Din mic är skit!